krig är fulla av ovisshet. Vi slår till när månen står som högst. Månskuggealver är farliga elitkrigare. Kan du inte bara sluta fred med dem? Det är inte så enkelt. Det finns historiska orättvisor. Begångna av bägge sidor. Människorna högg ner drakarnas kung och förstörde hans enda ägg, drakprinsen. Rättvisa kommer att skipas. Jag ska visa dig någonting. Det här förändrar allt. Kanske det kan stoppa kriget. Nu är det upp till oss. Vi måste återlämna ägget till Xadia. Ut med dig nu och hitta dem. Jag ska hitta ett sätt att stoppa dem. Trots allt, ostoppbar är bara en annan sorts stoppbar. Nej, det stämmer inte riktigt. Vi klarade oss!